to go now. Maybe this train go first. No, oh, this is a soft train. Nice, say hey. Hey. Nice train, C6.
Vad är nästa? Sidenstam? Är det där med... Nej, det är långt med vår bättre därifrån va? Ska vi vara här? Det är inte av någonting. Ska vi inte boka tåget? Ja, that's it.